För att överhuvudtaget göra en film som man vill ska bli bra, så tror jag att det är oerhört massa små beslut som måste tas hela tiden. Man ska vara medveten om det från början, att så fort man säger nu gör vi den här filmen, tills dess att man hamnar i det läget att det sitter 600 personer i en biografsalong och ska se filmen första gången. Däremellan är det de här 50-60 000 besluten. Jag tycker alltid det är intressant med en människa, i detta fallet Alex i boken, som försöker ta reda på saker om sig själv för att på så sätt också förändra något hos sig själv. När han väl börjar undersöka vem han är och varför han bär på en vrede som skrämmer hans familj, så stöter han på klassiska familjehemligheter, och det är ju alltid spännande. Ja, lite så här detektivarbete på att förstå psykologin bakom den här mannen. Det var viktigt för mig att förstå vem han var, hans syn på sig själv och hans syn på, ja, inte minst Karin, men alla i den här omgivningen, och försöka hitta människan där bakom. Och jag tyckte Asta var så himla fin i det också, för att hon var också väldigt sökande i det där, att hitta någonting som kanske inte framgick i texten. Utan, vad var det de här två personerna hade haft? I Karin så försökte jag jobba mycket med att det finns en konflikt mellan henne, att hon dels vill vara till lag, så vill jag passa in och vill jag vara liksom den här trogna hustrun som hon på något sätt tvingas vara, och samtidigt att hon har en vilja av att bryta sig loss och bryta mot normer och gå efter den hon älskar. Jag vill ju att publiken ska få med sig en upplevelse av att de har under väldigt kort tid helt enkelt sett ett antal människor försöka göra det bästa av sina liv. Vi har lagt ner så mycket arbete, så mycket mental energi, så mycket ekonomi, så mycket vilja och önskningar om att de här 100 minuterna som publiken ska få, att det på något sätt ska tala till dem och påverka dem. Och på vilket sätt, jag har inte en aning om, för det beror helt och hållet på vem som tar emot det. När jag själv går på bio så hoppas jag ju på något sätt att jag ska vara en annan människa än den jag var när jag klev in. Det tycker jag liksom är de bästa bioupplevelserna. På något sätt chockas eller överraskas över någonting. Att få ett annat perspektiv på någonting man trodde. Det tycker jag är de bästa bioupplevelserna. Och jag hoppas att den här filmen kan ge det. När det väl händer att filmen blir större än alla oss inblandade, det är sanslöst spännande. Thank you.